Jeg vil gerne sige velkommen til det her WhatsApp arrangement om verdensmål, hvor vi har inviteret Frederik Bjørk fra Malmø, som vil introducere sig selv om lidt. Det er det første arrangement i en række på tre events om verdensmål. Der kommer et igen i oktober og et igen i november og et igen i december, hvor vi har Sarah Falk fra Global Compact til at fortælle om, hvordan virksomheder arbejder med FN's verdensmål. Og i december kommer professor Sten Hildebrand og fortæller lidt om, hvordan sociale iværksætter leder på arbejde med FN's verdensmål og hjælp med en fri. Jeg kan lige se kort om arrangørerne. Det er også socialentreprenører i Danmark og KBH, som samarbejder om her arrangement om kørende staten, og kort om social entreprenør i Danmark. Vi er en national netværksforening for alle med interesse i social iværksætteri og laver en del informationsarbejde og arrangementer om de her emner. Så arbejder vi også lidt internationalt med forskellige søsterorganisationer rundt omkring i Østersøområdet og i Skandinavien. Hvis man ikke får vores nyhedsbrev, der kommer en gang om måneden og er temmelig fyldigt, så er man meget velkommen til lige at give lyd til mig. Man kan også bare gå ind på hjemmesiden og vende sig til. Men sig til, hvis ikke får det, så skal vi gerne skrive op her. Ja. Det kan være, du vil fortælle lidt om KBH. Hej, jeg hedder Olivier, og jeg arbejder for KBH. KBH er et kontorfællesskab for sociale, grønne og kulturelle iværksættere. Og tredje salen, som vi sidder på nu, er en sal for unge iværksættere, det vil sige, at 80% er under 30 år, som arbejder med sociale, grønne eller kulturelle problemstillinger. Vi kan lægge så meget godt op af FN's verdensmål også. Og vi er meget interesseret i at se, hvordan vi kan få arbejdet lidt mere ind i de her verdensmål. For det er mange af de her iværksættere, de gør, det er, at de arbejder for at gøre verden til et bedre sted, og de angriber faktisk mange af de. Så vi er rigtig stolte og glade for, at vi har de her arrangementer der, og vi arbejder tæt sammen med jer, og selvfølgelig også en inspiration fra Malmø. Hvis man er interesseret i at vide lidt mere om KBH, så kan man skrive sig op derovre med jeres mail, så kan vi få nyhedsbrev. Og når vi er færdige her, så vil Paule, min kollega, gerne give en tur, hvor man kan se noget mere om KBH her på 3. sal, men også på vores 4. sal. Super. Så ser vi, om du vil præsentere dig selv. Okay. Tak. Ja, Frederik Bjørk heter jag, och om ni vill ha kontakt med mig efteråt, om ni har mer spørgsmål efter presentationen, så finns min e-postadress här. Jag vet inte om vi kan göra på något vis så att vi kan dela min presentation via sociala entreprenörer i Danmark, via hemsidan och så. Vi skal nok lægge den op på rektoratet. Så min tanke er, at jeg skal tale svenska, men jeg kommer at forsøge at tale någorlunda långsamt, så at det bliver begripligt. Jeg tycker, at når vi arbejder tillsammans mellan Danmark og Sverige, så tycker jeg, at vi skal så långt som det er möjligt försöka at kommunicere med danska og svenska, snarere end at få omvägen via engelska. Det var väldigt roligt att vara här på KPH Projects igen. Jag var här precis när man startade upp för ett antal år sedan. Och nu har jag inte varit här på 5 år, och det är alltid roligt och intressant att följa upp hur saker och ting utvecklas över tid. Och jag, så där ser ut på bilderna som Malmö högskola har tagit fram åt mig. Man ser lite presentabel ut. Jag är lärare och forskare i miljövetenskap på institutionen för urbana studier på Malmö högskola. Och jag undervisar mestadels på våra internationella masterprogram med fokus på sustainability på olika sätt. Och de teman, de utgångspunkter jag har, ligger ofta just runt sustainability, men också runt social innovation och social verksamhet. Och dessutom så har jag en bakgrund som historiker, så det är min akademiska grund, det är genom historiefacket. Och då framförallt med urban historia och miljöhistoria.
Så jag kommer faktiskt att börja lite grann med att prata om Malmös historia. För jag menar att för att förstå den betydelse som de globala målen kan ha i policyutveckling, tvärsektoriellt, i en stad eller i en region, så måste man förstå den historiska process som har lett fram till det. Varför det blir viktigt. Och så måste man ju börja med att sätta de här först. Så har vi mindset, de globala målen. De flesta av er kommer väl från Köpenhamn, misstänker jag, eller bor här. Och då är det ju så att då känner man ju till Malmö på lite olika sätt. Det är den där lilla förstaden eller så där, som ligger på andra sidan bron. Men Malmö och Sverige har ju annars varit också väldigt omtalat i media. Både i Danmark och globalt. Vi hade ju president Trump som vid något tillfälle sa: "Did you hear about what happened in Sweden?" Vi undrade, vad var det som hade hänt i Sverige? Men det händer ju mycket så. Och det finns mycket bilder av vad Sverige är och vad Malmö är för någon. Så det här är ett flygfoto över Malmö. Från södra delen av staden upp mot de nya delarna här i hamnområdet. Vad är då Malmö känt för? Ja, på ena sidan är Malmö faktiskt väldigt, ganska så känt för innovation. Det är ett begrepp som ofta förknippas med Malmö. Och när det internationella businessmagasinet Forbes för några år sedan listade de mest innovativa regionerna i världen, så kom Malmö väldigt högt. Jag tror vi var nummer 5. Nu var det lite fejk. För att det var faktiskt så att man hade räknat Malmö och Lund tillsammans. Och i Lund så finns det många företag som jobbar med teknikutveckling och därför har många patent. Och när man ska lista det här med innovation så brukar man ofta räkna patent. Vilket jag tycker är snabbt. Hållbar stadsutveckling har också varit någonting som har haft väldigt stor betydelse för Malmö. Och i Sverige framförallt så är Malmö känt just för sitt arbete med hållbar stadsutveckling. Och bärriktig stadsutveckling. Och det här är lite intressant. Det här är den nationella innovationsstrategin som den svenska regeringen tog fram för 5 år sedan. Den nationella strategin för hur Sverige skulle arbeta med innovation. Och det här är omslaget. Det är det Turning Torso i bakgrunden. Och så är det då en ung person, kanske av icke-svensk bakgrund, med hörlurar, solglasögon. Och jag vet, för jag känner till det här området, jag vet var han står. Han står i en skatepark. Så det är den bilden som svenska regeringen menar att innovationen för framtiden. Den ser vi i Malmö och det är kopplat till ungdom, skatekultur och så vidare. Och det förknippas väldigt mycket med Malmö. Malmö är verkligen, åtminstone i Sverige, skatekulturens huvudstad. Samtidigt som alla de här kanske positiva saker, innovation, satsningar på hållbar stadsutveckling, så är Malmö också känd för fattigdom. Bland de svenska större städer är Malmö den staden som har lägst genomsnittsinkomst. Vi har den högsta andelen fattigdom bland barn i någon större svensk stad. Och vi är också kända för höga siffror vad gäller våld och brottslighet. Så det här skapar ju en ganska så komplex bild av Malmö. Innovation, nyskapande, det är mycket fråga om startups. Det är en stor scen för startups i Malmö. Samtidigt som vi har det här med våldet, fattigdomen, kriminalitet. Men då går tillbaka lite grann. Jag sa, jag är historiker. Man måste någonstans börja. Det här är den äldsta bilden som vi har av Malmö. Och det enda man tycker man saknar är att vi ser inte Köpenhamn på andra sidan. Men Malmö levde ju ett gott liv under lång tid. Som en del av, och som är kanske en av de viktigaste städerna i östra Danmark. Tills den stora katastrofen kom då vid den svenska invasionen. Men Malmö var egentligen ganska slumrande länge fram till senare delen av 1800-talet. När Malmö förändrades och blev till en industristad. Och framförallt är det varvsindustrin som man har förknippat mycket med Malmö. Kockumsvarvet, som blev en symbol för
stadens framgång. Och vid den här tiden, det här är en bild från 1913, så var Malmö en av de rikaste städerna i Sverige. Genomsnittsinkomsten i Malmö var 20% över snittet i Sverige i den här tiden. Och bilden av arbetare var naturligtvis muskler, män, svetsare och så vidare, plåtarbetare. Men det var en falsk bild, för att så här såg faktiskt de flesta arbetare ut. Det är också intressant. Så Malmö hade en slags en dubbelhet i sin industristruktur. Dels tung industri och dels en textilindustri. Och det kan man ju tycka att när det då är en sån diversitet i industrin, så skulle man vara ganska, kunna klara sig ganska bra när tiderna blir svåra. Men så blev det inte. Men i varje fall, industrin gav mycket inkomster och välstånd till staden. Samtidigt så kunde det vara som så att människor bodde på det här viset. Här på 1920-talet, nödbostäder. Men också på det här viset. Du får en spänning i staden. När de här olika ekonomiska utvecklingarna påverkar staden på olika sätt. Och det här bidrar till att skapa den här dynamiken. De områdena som skapades för arbetare är fortfarande de områden som 100 år senare är de där det finns lägst inkomst och högst arbetslöshet. Vi har en fysisk, geografisk delning i staden som bara blivit starkare under de här 100 åren. De områdena som vi idag ser som problemområden är exempelvis Rosengård, som är ganska så känt, tror jag även i Danmark. När det skapades i slutet på 60-talet så skapades det för att arbeta eliten. För det byggdes vid en tid av ekonomisk expansion. Man rev slumbostäder i centrala staden för att människor skulle kunna flytta ut till de här ljusa, gröna, moderna områdena. Men så blev det inte riktigt. Industrin gick under. Befolkningen började till och med minska någonstans här runt på 1980-talet. I den tiden så hade Malmö då, 1985, så hade Malmö nästan 20% arbetslöshet. 20% arbetslöshet. Och sen så vände då den här befolkningsutvecklingen någonstans runt år 2000. Och idag så växer Malmö starkare än vad det är nästan. Men det har också blivit en postindustriell stad. Industrierna lades ner, textilindustrin började läggas ner redan där på 60-talet. Varvsindustrin på 80-talet. Och i den postindustriella staden där vi befinner oss idag och har gjort i kanske 15 år så handlar det både om att förändra ekonomin, det handlar också om att omformulera identiteten. Både hos människor, hos institutioner. Och hos staden i sig. Och då naturligtvis de socioekonomiska systemen. Som alla var väldigt förknippade med det ekonomiska, med industrisamhället. Så hur skulle man förändra sig? Det är någonstans runt 1980-1990 som man börjar diskutera. Hur ska Malmö se ut för framtiden nu när varvsindustrin har gått under? Och första svaret det blev... Vi måste ha in nya industrier. Så det första man gör är att man lyckas övertala bilfabriken Saab att bygga en fabrik ute på det gamla varvsområdet. Det gör man då ungefär 1990. Och det ska vara en modern fabrik. Den ska bygga på de senaste innovationerna också inom arbetsorganisation. Och fabriken byggs, man tillverkar bilar, alla ser att det här är någonting som ligger framkant. Och så tar det ett år och sen så köps man av General Motors. General Motors de säger arbetsorganisation där arbetarna tar en aktiv del. Nej. Så man lägger in. Och då hade Malmö stad sålt det här området till Saab för en krona. Sen fick man börja förhandla då med General Motors och köpa tillbaka. Och det fick man också göra då efter ett antal år för 50 miljoner kronor. Och det sa man var en bra affär. Då undrar jag hur dålig affär det är. Men någonstans där 1995 ungefär så säger man vad är det för någonting som vi kan inte längre satsa på industrin.
Industrisamhället är borta, det är en ny stad vi måste ha. Hur ska den se ut? Vad är det för strategier vi måste ha? Och då formulerar man det på det här sättet. Vi måste bli till en kunskapsstad. Från industristad till kunskapsstad. Och det är faktiskt bildtexten till just den här bilden som jag hämtade. Så det här är det gamla hamnområdet, eller också det gamla varvsområdet i Malmö. Som nu har blivit då till en stadsdel, Västra Hamnen, som fortfarande bebyggs. Man började bygga på den då ungefär år 2000. Och man räknar med att hålla på att bygga där kanske 5-10 år. Förändringen av det här området har handlat om dels att man då går från en arbetsplats, varvet, med 5000 anställda, till idag mer än 200 företag och nära 10000 anställda. Och dessutom så bor det ungefär 15000 människor i området. Och det kommer att bli fler. Så man menar att i princip, även om det såg som en stor tragedi att varvet fick lägga ner, så kan man se att idag, 20 år, 25 år senare, så har vi faktiskt fler människor som är anställda i fler företag, mer diversifierat. Och förutom det här med att gå från industristad till kunskapsstad så förknippades det här också med hållbar stadsutveckling, tanken om hållbar stadsutveckling. Och det är ju delvis för att det här händer samtidigt. Begreppet hållbar stadsutveckling blir en del av det som kommer ut ifrån Rio-konferensen 1990. Det här är precis samtidigt. Det här är två saker som ligger i tiden. Från industristad till kunskapsstad, men också att den här förändringen måste ske på ett sätt som är hållbart. Och hur gör man då den här förändringen? Vad är det då som möjliggör den här förändringen i Malmö? Ja, infrastrukturen har man talat mycket om, att den skapar förutsättningar. En viktig del var naturligtvis då bron till Köpenhamn. Och bron till Köpenhamn, en bro mellan Sverige och Danmark, det har man talat om ända sedan 60-talet. Sen 30-talet. Men faktiskt sedan 1860. Man har alltså talat om det i nästan 150 år. De första förslagen jag har sett är just från 1860-talet. Nu blev den ju faktiskt det. Men varför byggde man en bro? Vad fanns det för tankar med bron? Men det fanns ju mycket tankar som inte bara handlade om att svensk och dansk ekonomi skulle knyta samman närmare. Det handlade också väldigt mycket om att tänka att den här kunskapsstaden är en del i globala nätverk. Så tanken handlade väldigt mycket mer om bortom Köpenhamn och Danmark. Om att vara en del av någonting större. Andra delar i infrastrukturen handlade också om kunskapsinfrastrukturen. Så Malmö i mitten på 1990-talet, här vänster, hade inte något universitet. Vi hade ett universitet i Lund som hade skapats för flera hundra år sedan för att försvenska Skåne samman efter invasionen. Men Malmö hade inte något. Så Malmö får ett universitet 1998. Den står i 20 år sedan. Och det var då en politisk satsning för att vända staden. Och när universitetet eller högskolan startades så fanns det var det tydligt att de teman man skulle arbeta med, det var de stora samhällsutmaningarna. Och alla kurser, all forskning som skulle göras skulle ha temana, eller skulle utgå ifrån eller förhålla sig till temana genus, etnicitet och miljö. Och här ser vi att det här redan alltså för 20 år sedan så säger man att det här är någonting som vi ska arbeta med. Det ser fast i genus. Genus. Gender. Och det här innebar att alla kurser, oavsett om de handlade om matematik eller idrottens historia, skulle förhålla sig till gender, etnicitet och miljö på olika sätt. Från början redan så hade Malmö högskola, det blev nu formellt sett universitet den 1 januari också, efter 20 år. Vi har alltid haft en väldigt stark
koppling till Malmö stad jämfört med andra svenska akademiska institutioner där man ofta har i styrelserna, i bestyrelsen så har man ofta personer från regeringen eller statliga organ. Men i Malmö högskolas styrelse har vi hela tiden haft höga tjänstemän och politiker från Malmö, vilket är faktiskt unikt bland svenska akademiska institutioner. Så vi har hela tiden haft en, ska man säga, en väldigt tydlig direkt kontakt mellan högskolan och staden. På gott och på ont. Någonting som fick väldigt stor betydelse för Malmö, det var Agenda 21. Det här är en bok som jag sitter och försöker gå igenom nu. Det som jag sysslar med lite grann i min forskning just nu är att titta på hur hållbarhet har förändrats som politiskt koncept i Malmö under de senaste 25 åren. Så jag sitter just nu och går igenom den här boken som kom 2002. Agenda 21 i Malmö från Rio till framtiden. Och med en inledning av Ilmar Reepalu som vid den här tiden under 1990-talet och fram till bara för något år sedan var Malmös borgmästare. Det hade ju naturligtvis betydelse att Reepalu dessutom till sin utbildning är arkitekt och stadsplanerare. Så det här bidrog till att redan vid den här tiden när man skulle förändra staden så kom de här tankarna om hållbar stadsutveckling att integreras på olika sätt i den politiska och administrativa styrningen. Så Agenda 21 fick en stor betydelse, inte minst på miljöförvaltningen i Malmö. Så hur har man nu arbetat med hållbar stadsutveckling? Jag ska ta upp lite grann olika typer av exempel för att visa på bredden och vilka saker som har fått störst tyngd kan man säga. Rätt mycket har drivits av det offentliga, av Malmö stad och inte minst av miljöförvaltningen i Malmö som har förändrats egentligen från att ha sysslat med att kontrollera luftkvalitet och liknande som miljöförvaltningar ofta gör till att istället bli mer av en strategisk hållbarhetsförvaltning och mindre av förvaltning, man jobbar mer strategiskt. Mer än hälften av verksamheten. Lite grann om områdesutveckling. Hållbara transporter har varit en stor prioritet i Malmö, inte minst cykel. Social mobilisering, för att en sak är ju det som sker från politiskt håll. Och sen så sätter det här fart på mycket på gräsrotsinitiativ. Man har haft ett aktivt arbete för att skapa olika typer av mötesplatser i staden. Och det är för att också begreppet socialt kapital fick stor politisk betydelse i Malmö. Vilket ledde till att man annars, bland annat har bjudit in den amerikanska forskaren Robert Putnam flera gånger för att hålla föreläsningar för kommunala tjänster. Så en central strategi har varit att arbeta med bridging social capital. Och så har tvärsektoriell samverkan, samverkan mellan näringsliv, det offentliga och idéburna organisationer. Det har också varit en viktig strategi. Det har varit en tydlig order uppifrån. Ni ska, ni måste samarbeta. Och det här har man nu arbetat med kan man säga i cirka 20 år. En del av de här processerna har pågått så pass länge, andra är mer nya. Men det som har hänt nu ska jag också ta upp och det är på vilket sätt de globala målen har kommit att spela en ny roll i Malmö. Och en delvis annorlunda roll än hur vi har talat om hållbarhetsutveckling. Om ni har frågor så bara bromsa upp och sträck upp handen så tar vi det. Mycket av det som man förknippar med hållbar stadsutveckling och Malmö är förknippat med Västerhamnen. Och då naturligtvis symbolen då med det skruvade huset. Men det är naturligtvis något av de minst hållbara sakerna som finns där. Men hela området skapades från början som en bostadsmässa. Där tanken var att visa upp olika typer av hållbara lösningar i stadsbyggen. Både vad gäller hållbart byggande, men också inte minst energilösningar. Så grundtanken var att det här området, inte då hela Västra Hamnen, utan just det området som heter Bo 01, själva mässområdet.
Det området skulle vara helt självförsörjande på energi. Med hjälp av både solceller och med vindkraft. Och det har man lyckats hålla någorlunda. Mycket har också handlat om vattenlösningar. Precis som Köpenhamn som Malmö stora problem i samband med regnväder. Översvämningar som skapar stora problem. Det har varit en strategi under de senaste 20 åren att försöka hitta fram till lösningar som inte kräver de här stora ingenjörsmodellerna. Det finns också de som förespråkar att vi ska bygga tunnlar under staden för miljarder kronor för att lösa alla problem. Det har vi varit för. Där snarare har man försökt titta på hur kan man göra småskaliga lösningar i närområdet som både ordnar till med avrinning men samtidigt bidrar till en mer levande mänsklig miljö. Så de områden jag tycker är mer intressanta att besöka i Österhamnen är snarare de som ser ut så här och ligger bakom de mer spektakulära husen. Men att bygga nya områden som är hållbara eller energisnåla med dagens teknik och den kunskap vi har idag, det är ju egentligen inte den stora utmaningen. Den stora utmaningen är att förändra de befintliga områden vi har till mer hållbara lösningar. Både vad gäller sådant som vatten och energi och dessutom den sociala dimensionen. Det intressantaste när det gäller hållbar stadsutveckling i Malmö är området Augustenborg, ekostaden Augustenborg. Och det här är ett mycket intressant område. Det byggdes redan tidigt 1950-tal. Halvträsen. Och då som ett modellområde ur ett, ska vi säga, arbetarrörelsens visioner om hur det goda samhället skulle se ut. Gemensamma stora tvättstugor, senaste tekniken och så vidare som fanns. Stora, ljusa bostäder till bra priser. Huvuddelen av bostäderna är då ägda i kooperativ form. Men under de 50 år som hade gått när det gällde Augustenborg så hade området fått stora problem. Energilösningarna var inte tillräckligt bra. Man hade dåliga lösningar för att ta hand om vatten. Och just det här området drabbades varje år nästan av översvämningar i källare och liknande. Och dessutom hade området fått stora sociala problem. Mycket arbetslöshet och liknande. Så någonstans då på 1990-talet så bestämde man sig för att det här området vill vi ha som ett modellområde. Hur kan vi förändra befintliga bostadsområden på ett sådant sätt så att de både blir hållbara ekologiskt och i förhållande till vattenhantering, i förhållande till energi, men också socialt. Så det här projektet som egentligen fortfarande pågår är mer av en process än ett projekt. Det byggde mycket från början och fortfarande på medborgarengagemang i olika typer av lokala processer. Man har arbetat med vattenlösningar, man har arbetat med energieffektivisering. Det här är också ett område som sagt 50 år gammalt när man nu har börjat göra nybyggnation av mer experimentella fastigheter. Det här huset blir färdigt i våras, greenhouse, där varje lägenhet också har egen odlingsyta. Både i samband med lägenheten, men också runt omkring. Så det är väldigt intressant. Kommer ni till Malmö på besök så tycker jag att ni ska besöka Augustenborg. Det ser inte spektakulärt ut, men det visar på vad vi måste tänka på. Hur förändrar vi utvecklingen med lagom små medel på ett sådant sätt. När vi nu för något år sedan hade de stora översvämningarna både här i Köpenhamn och i Malmö, så var Augustenborg ett av de områden som klarade sig bäst. Man hade inga översvämmade källare överhuvudtaget. Då kunde man verkligen peka på att det här var någonting som hade byggts. Hållbara transporter har varit en viktig sak. Och Malmö är väldigt angelägen om att vara med i alla typer av tävlingar när det gäller hållbarhet. Alla sådana här listor. Och naturligtvis då också när det gäller cyklar. Vi kommer väl aldrig att komma ikapp Köpenhamn, men vi gör det bästa vi kan. Senaste nu, jag tror det är den här Copenhagen Ice Index, så Malmö nummer 5. Och det är en bit på väg.
Men det här illustrerar någonting som är intressant och det är den betydelse som det kan ha om man har en tydlig politisk champion. Vi hade ett kommunalråd, man kallar det för biträdande borgmästare, åtsvarande i Köpenhamn, kanske vice borgmästare, som gick all in på cyklar. Cykelstaden var hennes, så att säga, stora person. Hon lyckades få igenom då ett investeringsprogram på 400 miljoner kronor. Och det handlade om många olika saker, inte bara att bygga cykelvägar, men en slags kombination av olika typer av insatser. Och det här har fått lite intressanta effekter. Å ena sidan så har man stött utvecklingen av vad vi kan kalla för infrastruktur. Så det här är i samband med Malmö central, så finns det som heter Bike and Ride, som är en bevakad cykelparkering under jord. Det kostar en liten stund att parkera cykeln där, men å andra sidan så är det bevakat så den ska inte kunna bli stulen. Här finns också en cykelklinik som kan fixa till om det är någonting som behöver lagas medan man nu är iväg på jobbet. Om man nu har cyklat väldigt intensivt så finns det duschar också som man kan duscha sig. Så att det är en helt komplex av olika typer av aktiviteter kopplat till den här cykeln. Och det här har också inspirerat människor på olika sätt. Här finns något som heter cykelköket, Bicycle Kitchen. Det är en modell som från början kommer från USA, men de får en stor betydelse i Sverige. Jag vet inte om det har motsvarande i Danmark. Det handlar i princip om att det finns någon cykelköket. Till cykelköket så kommer man med sin cykel. Och sen kan man få hjälp av experter, som ofta är volontärer och aktivister för cykelsamhället, med att pimpa sin cykel, exempelvis sådär, eller bara att reparera. Och cykelköket i Malmö har varit igång i ett antal år. Man får ofta gamla reservdelar från cykelreparatörer och cykelbutiker, sånt som de inte har plats till längre, så att man kan bygga egna typer av lösningar. Det här är också något som stöds då faktiskt ekonomiskt av Malmö stad. Så det här blir en del av den infrastrukturen också. Inte bara den här typen av mer traditionella, men också att stödja, ska vi säga, civilsamhällets engagemang i de här frågorna. Och det här skapar ju då en slags kultur kring cykel i staden som också inspirerar näringsidkare. Det här är Move by Bike, som är en speditionsfirma, budfirma, som bara använder cyklar. Både elcyklar och utan el. Man transporterar, det här är inte den största, de har riktigt stora. Man ser dem över hela staden och de har också expanderat till flera andra städer i Sverige, Göteborg och Stockholm bland annat. Så det är en kombination. Här ser vi att satsningarna från det offentliga inspirerar också civilsamhället och aktivister som då kan få visst stöd, men också då näringsidkare. Och då här är också exempel på näringsidkare som inte bara gör det här för att de vill maximera sin vinst. Det här är ju människor som brinner för ett hållbart samhälle och som gör det genom att vara iverksättare. Vi kan ju kalla det för en form av hållbart iverksättning. Just det här med medborgarengagemanget har också haft en väldigt stor betydelse i Malmö. Och det fanns någonting som hette Möllevångsgruppen. Den har haft enormt stor betydelse för hur hållbarhet har genomsyrat också Malmö stad, den politiska, den administrativa organisationen. Så Möllevången i Malmö är, kan man säga, det område som har kanske tydligast vänsterprofil i Malmö. Det finns delar av Möllevången, om man tittar på de senaste valresultaten, där det feministiska partiet har en majoritet av rösten. Den här har det skapades då Möllevångsgruppen som kämpade mot gentrifieringen av Möllan. Det är en ganska stor grupp som arbetade alltså under nästan 16 års tid. Och det som är intressant varför jag tar upp den, det är därför att många av dem som arbetar för Malmö stad med hållbar stadsutveckling, som professionella så att säga, också medlemmar i Möllevångsgruppen. Så att Möllevångsgruppen, i princip så kunde man se att styrelsen för Möllevångsgruppen var personer som arbetade på
Där fanns en väldigt tydlig sån här direktkoppling. Så det här sättet att tänka, att mobilisera människor blev med tiden också en del av den politiska strategin. Fram till idag ungefär. Idag har vi lite konflikter på det här området. Mötesplatser blir också viktiga att skapa. Det här är stapeln. Och stapeln är en, ute i Västra Hamnen, en del i det gamla varvsområdet. Det är från början omklädningsrum och lunchservering för varvsarbetarna. Och efter att varvet lades ner så stod det tomt. Huset ägs av Malmö stad och man visste inte vad man skulle ha det till. Nu har det blivit då till stapeln som är, kan man säga att det är en slags kreativ mötesplats. Det är en co-working space där man kan, utan att betala för sig, så kan man få en arbetsplats. Man tar med sig kaffe om man vill dricka kaffe ungefär. Där finns också en makerspace nere i källaren. Där finns lokaler som går att använda för konserter, konferenser och så vidare. Och här finns också nere i källaren ett antal workshops runt recycling och sådant. Det som är intressant är att den här verksamheten finansieras och grundfinansieringen kommer ifrån från Malmö stad, från kulturförvaltningen. Så i Malmö stad så säger man alltså att makerspace, det är kultur. Det är också lite intressant. Och det här har också varit en del i hur hållbar stadsutveckling har omdefinierats i Malmö. Under flera år nu har man arbetat med ett specifikt uppdrag till flera av institutionerna. Försöka se hur kultur kopplar an till hållbar utveckling. Att utveckla och stärka den kulturella dimensionen. Och för oss som jobbar mycket med socialt diversifiering så är det ju no surprise. Det har vi vetat hela tiden. Det här är ett annat exempel. Också urban odling, community gardening, urban farming har blivit allt viktigare i Malmö. Men där man försöker hitta lite nya vägar. Tidigare så kunde det vara mycket just att man skulle ha det man kallade för bostadsnära odling. Man hade en slags tanke om att människor som bor i ett område ska kunna odla tillsammans och lära känna varandra och lite så. Bridging social capital, men också kanske bonding social capital. En stor utmaning har varit att mycket av den här odlingen har varit finansierad i projektform. Man får projektpengar för 2 år och så gör man stadsodling. Och efter när projektpengarna är slut så växer det igen. Har man inte råd att betala kanske de här koordinatorerna eller liknande funktionärer. Så nu ute i Tillenborg som ligger i utkanten av Rosengård. Och man startar ett nytt projekt som heter Stadsbruk. Här försöker man titta på kommersiella lösningar när det gäller stadsodling. Så här odlar man på stora områden. Man har kommersiella företag, ganska små, 2-3 personer, som tillsammans ofta med volontärer på områden som är ungefär 2000-2500 kvadratmeter odlar och säljer till restauranger men också till privatpersoner. Så det är ett sätt att försöka hitta fram till både att lösa detta så att det blir kommersiellt eller man kan få en revenue, en inkomst, som gör att man kan leva på att odla mat. Och det här projektet, för det är ett projekt, finansieras också delvis av Malmö stad. Så här är ett samverkan mellan ideella organisationer, Malmö stad, men också företag. Så tvärsektoriell samverkan återigen. Och jag samverkar med dem också. Så akademin finns med på en hörn också. En viktig strategi har också varit att bygga institutioner. En av de mer uppmärksamma institutionerna är ISU, Institutet för hållbar stadsutveckling. Det här institutet det ägs till hälften av Malmö stad och till hälften av Malmö högskola. De som arbetar där, hälften av dem är anställda på högskolan och hälften på Malmö stad. Och sen så har vi lokaler som ligger mitt emellan oss. Och de här har nu funnits i över 10 år och syftar just till att överbrygga de gränserna som kan finnas mellan offentlig förvaltning och akademi. Ett antal av personerna som arbetar här har yrkestiteln gränsgångare. Så deras arbetsuppgift är just
att gå över gränsen fram och tillbaka för att öka förståelsen för de logiker som finns i de här logikerna. Vi har också någonting som heter Sustainable Business Hub. De jobbar egentligen över hela södra Sverige, men baserade i Malmö. Har mycket av sin finansiering från det offentliga. Den innehåller flera hundra företag som jobbar inom green tech och clean tech och så vidare. Och jobbar också tillsammans med högskolan bland annat. Den här typen av nätverk och institutioner har varit väldigt viktiga också för att förankra det här med hållbar stadsutveckling i de här olika sektorerna. När man började arbeta med hållbar stadsutveckling i Malmö då, för ungefär 20 år sedan, så var det från början så att det var väldigt mycket miljöperspektivet det handlade om. Och när ISU startades från början så var det en biolog som var föreståndare för det. Och det har varit sedan i ganska många år. Men sen hände någonting. Som jag berättade tidigare så hade den tidigare borgmästaren i Malmö, Ilmar Reepalu, arkitekt, stadsplanerare. Hårda frågor, bygga stad, infrastruktur, tekniska lösningar. Och samtidigt som jag berättade i början så har staden hela tiden kämpat med arbetslöshet, fattigdom och kriminalitet. Och det gick inte att bygga bort det. Med nya vägar, nya högskolor och så vidare. Det handlade om andra saker också. Och det här gjorde att man skapade för några år sedan Malmökommissionen med fokus på social hållbarhet. En kommission för socialt hållbart Malmö. Och den byggde på den så kallade Marmot-kommissionen i Storbritannien som tittade just utifrån det här med the social determinants of health. Så utgångspunkten är alltså jämlik hälsa i staden. Och man gjorde detta utifrån en observation. Malmö är en ganska kompakt stad. Och man är ute i stadsdelen Rosengård och cyklar västerut 10 minuter. Så ökar medellivslängden i cirka 10 år. 10 minuter cykelväg, 10 minuter, 10 år skillnad i förväntad livslängd. Och det menar man att det här är inte bra. Vi kan inte ha staden på det sättet. Vi måste försöka förändra. Så man tillsatte Malmökommissionen, jag tror man tillsatte den 2011. Den bestod av ledande forskare både från Malmö högskola men också nationellt, några internationella också, och höga tjänstemän inom Malmö stad. Man tog fram ett enormt underlagsmaterial om allt vad som ligger till grund för de här skillnaderna i hälsa som finns i staden. Och sen kom rapporten som i princip, de hade en jättelång lista med förslag som är ganska konkreta och svåra att genomföra. Men de övergripande förhållningstankarna här, det var: vi måste ta fram en social investeringsstrategi. Det vill säga att när vi tänker på sociala insatser så kan vi inte se det bara som kostnader. Vi måste se det som investering. Vi måste tänka att om vi investerar det här så kan vi förvänta oss att det här leder till på sikt att vi får en return on investment som både kan vara ekonomisk men som också kan vara social. Och handla om människors välbefinnande och så vidare. Så vi måste tänka på sociala investeringar som just investeringar och inte som kostnader. Det här är svårt att få igenom i ekonomiavdelningarna förstås, för de ser vi inte på det. Men det här har varit en viktig del i tänkandet om det. Och man talade om behovet av gränsöverskridande kunskapsallianser. Och gränsöverskridande, det här sektorsövergripande har jag pratat om tidigare och hur det har varit viktigt i Malmö. Men när vi talar om kunskapsallianser så säger jag att det här gränsöverskridande, det handlar framför allt om kunskap. Om vi ska kunna arbeta med en social investeringsstrategi så måste vi från det offentliga och vi från akademin också skapa allianser med de som det berör, med medborgarna och med civilsamhällsorganisationer. Och när man talar om det som just allianser så är det för att man ser att det här är gemensamma utmaningar
som vi har ett slags ömsesidigt behov av. Det finns ett ömsesidigt behov av kunskapsutbyte och gemensam kunskapsutveckling. Alla tyckte att det här är jättebra. Och sen 2013 har man försökt komma på hur ska man lära sig åt. Hur gör man nu de här sakerna? Och det har varit så mycket olika processer och möten och alltihopa. Och det har egentligen inte hänt särskilt mycket. Men jag är alla överens om att det här är jätteviktigt, det här är jättebra. Vi måste gå i den här riktningen. Men hur gör vi? Hur hittar vi framtiden? Och så kommer de globala målen. Och det här ligger precis, ska vi säga, egentligen rätt. Utifrån Malmökommissionen så famlar man lite grann. Hur ska man göra? Det finns också ett motstånd hos en del som arbetar med hållbarhet i Malmö och som har jobbat med miljöfrågor. När man säger att nu handlar helt plötsligt hållbarhet bara om social hållbarhet. Har ni helt glömt bort klimatet? Med de globala målen så säger man att de här finns alltid. Och dessutom så är de operationaliserade. Någon av de första som plockar upp detta är det här initiativet, fastighetsägare Sofia Lund. Eller BID Sofia Lund, Business Improvement District. Det här är ett initiativ som samlar alla fastighetsägare i den lilla stadsdelen Sofia Lund. Ja. Real Estate Owners i Sofia Lund samt Malmö stad. Det här är ett område med hög arbetslöshet, framförallt mycket kriminalitet. Och man har dessutom varit plågade av, eller haft svårt på grund av det faktum att man har väldigt många olika property owners. När man lyckats samla alla nu i den här organisationen och för att jobba utifrån tydliga, konkreta mål för att förändra stadsdelen, skapa det tryggare, bidra till att skapa bättre ekonomiska förutsättningar för människor som bor där och så vidare. Och det som är intressant är att många sådana här projekt som görs, det är inte ovanligt att man samlar folk på det sättet. Men det bygger ofta på att det finns projektpengar utifrån på något vis. Men här gör det inte det egentligen. Utan alla de här fastighetsägarna som finns här, de måste själva stoppa in ganska mycket pengar. Och då talar vi alltså om kanske storleksordningen 100 000 kronor per företag in i processen. Det vill säga man måste visa att man verkligen vill satsa och investera ekonomiskt. Och det gör att man har också ett större intresse av att det faktiskt blir framgångsrikt. Och när de globala målen kom så var man väldigt snabbfotade. Så man sa direkt, det här är helt rätt för oss. Det här är också underlättar vår möjlighet att kommunicera vad vi gör. Så man sa först direkt här att alla initiativ som vi gör ska kunna kopplas till hållbarhetsmålen. Vi behöver tänka till. Om vi ska göra någonting så är det inte bara för att vi tycker att det verkar bra. Vi måste också kunna visa på vilket sätt kopplar det här an till hållbarhetsmålet. Och det är också ett sätt att skapa en samsyn inom gruppen. Att skapa också kommunikationen mellan näringslivsaktörerna och de offentliga aktörerna. Nu har vi den gemensamma målbilden med de globala målen. Vi kommer från olika håll, men de skapar så att säga på gemensamma arena. Så det här kom de med direkt egentligen efter att de globala målen hade kommit. Centralt i staden så beslutade man i våras att man skulle inrätta ett hållbarhetskansli. Och det här kansliet sitter direkt under kommunstyrelsen, det vill säga direkt under borgmästaren. Och deras syfte är att de ska systematisera verksamheten med hållbar stadsutveckling och att omvandla FNs hållbarhetsmål till lokala mål. Och se till att i princip alla de satsningar som görs kan kopplas an på olika sätt till de globala målen. De håller just nu på att rekrytera på, för det är där som vi befinner oss just nu. Så de globala målen har blivit, kan man säga, de viktigaste politiska principerna i Malmö idag. Det är de globala målen. Och det är väldigt tydligt när man pratar med kommunala tjänstemän när man har förslag om olika initiativ. Kan man koppla an dem till de globala målen? Kan man koppla an dem till Malmökommissionen? Då har vi ett gemensamt samtal.
Nu är det inte bara Malmö som det här sker, men vad det här får för effekter på lite längre sikt, det vet vi ännu. Det här är ju fortfarande bara ett väldigt fint skede. Det kanske bara blir strunt om, kanske inte blir någonting. Men det är i alla fall intressant att följa, tycker jag. Den svenska regeringen, i våras så sa man det att det räcker inte med att vi håller på och tänker hela tiden ekonomiskt utifrån BNP och ekonomisk tillväxt. Även i budgetarbetet måste vi arbeta med bredare mått på välfärd. Så i våras så gick den svenska regeringen ut och sa att från och med nu så ska vi i budgetarbetet arbeta med 15 dimensioner. Som till stor del bygger man på hållbarhetsmålet. BNP finns med, men nu som en av 15 dimensioner. Och det intressanta är naturligtvis att vi har det som vi kan förvänta oss, luftkvalitet, vattenkvalitet och så vidare, växthusgaser. Men tittar vi på de sociala så har vi självskattat allmän hälsa. Alltså hur du själv uppfattar din hälsa som en indikator. Alltså subjektiva indikatorer. Och nöjd med livet. Tänk alltså att den svenska regeringen säger att vi ska bygga vår budgetarbete på hur nöjda människor upplever att de är nöjda. Det här kommer i våras. Jag väntar fortfarande på att se vad det blir. Då är det faktiskt som så att Sveriges miljöminister var tidigare viceborgmästare i Malmö. Det finns en koppling där också. Men det är inte bara, nu tog jag upp Malmö, nu tog jag upp den svenska regeringen. Men också på regional nivå. I Sverige så har ju regionerna en ganska stor betydelse. Och det är som så att en del av de statliga uppdragen har nu lämnats över till regionerna. Exempelvis frågan om exempelvis ekonomisk miljöutveckling och så vidare. Ligger faktiskt på regionerna. Så Region Skåne exempelvis har tagit över vad som tidigare var så att säga, statliga uppgifter. Och sen några år tillbaka har man börjat prata också på regionnivå om att det här med ekonomisk tillväxt, det duger. Man startade ett projekt för några år sedan som heter BRP plus, bruttoregional produkt plus, det vill säga ytterligare dimensioner i det. Breddat mått för hållbar utveckling och livskvalitet i svenska regioner. Och det här är ett strategiskt planeringsverktyg som numera används också bland annat i Region Skåne och i regionen Västra Götaland och Göteborg. Då har man ett antal livskvalitet här och nu. Medborgarengagemang och demokratisk delaktighet, trygghet och säkerhet, miljö, tillgänglighet, arbete och löner, bostad, hälsa, utbildning, sociala relationer och subjektivt välbefinnande finns här också. Och då är det faktiskt så att de här indikatorerna, det är det som OECD har tagit fram i sitt stora projekt runt well-being indicators. Men man tyckte att OECD's well-being indicators som räckte inte till för att de undersöker just livskvalitet här och nu. Och man menar på att vi behöver också titta på hållbarhet över tid. Alltså förändringar i naturkapital, i ekonomiskt kapital, humankapital och socialt kapital. Så det här är det som man använder på regional nivå, alltså i några av regionerna i Sverige, för strategiskt utveckling. Så där befinner vi oss just nu och det som också är intressant är att vi har socialt företagande, socialt verksamheteri och socioekonomiska verksamheter har fått en allt större politisk betydelse under de senaste två, tre åren i Sverige. Och man tillsatte då en utredare som heter Lars Bryntesson som skulle titta just på det här med hur kan vi skapa bättre förutsättningar för socialt verksamhet i socioekonomiska verksamheter. Och jag har träffat honom några gånger och när han är ute och talar så använder sig nu alltid av de globala målen. Han säger att socioekonomiska verksamheter och socialt verksamhet i det är det här det handlar om. Och att socialt företagande är centralt. De tankefigurer, de ansatser man har som social verksamhet. Det är det som vi behöver mer av om vi ska kunna närma oss
och den globala påverkan. Så får vi se hur det omsätts till politisk handling framöver. Okej, okay. Då är jag färdig med min presentation. Jeg må jo lige sige, tak skal du have, så er jeg det her er Johan, og jeg er næste moment i den forening. Vi har haft en studietur i Malmø for foreningen her, og noget tyder på, at vi nok snart skal der over igen. Kom til. Det kommer. Nå, okay. Det er afgørelse. Noget af det, jeg interesserer mig meget for, det er jo lokale communities, hvordan lokale communities skal arbejde sammen med kommunen. Fordi vi ved jo, at det er tit, at det også der kommer pres fra. Det er jo rigtig fint, at der er gode embedsmænd, og i Sveriges tilfælde, at de har haft en borgmester, der interesserer sig for det her. Men min erfaring er nu, at hvis ikke der er pres på fra civilsamfundet og fra lokale communities, så sker der ikke det store. Og der sker rigtig meget på det her område i øjeblikket. Jeg er selv involveret i forskellige projekter, blandt andet i UNESCO omkring den lærende by og de lærende communities. Jeg er selv involveret også i et arbejde både i Vejle og i Sønderborg, hvor der også er en ny model til, hvordan kommune og lokalsamfund kan arbejde sammen. Og vi har et større projekt i gang på europæisk plan, og min forening hedder Ecolise, som jeg forventer i løbet af det næste år, vil få et nyt gennemslag, som netop handler om, hvordan kommuner og lokalsamfund kan arbejde sammen. Og der er en amerikansk kvinde, der kommer til landet, og ja, der kommer til landet, kommer til Europa og skal arbejde med de her spørgsmål, Tina Clark, som har siddet i Washington i 7 år arbejde for Greenpeace. Og jeg kunne tænke mig, at vi på et tidspunkt holdt et møde med hende her, hvor hun kunne fortælle om det her arbejde. Jeg skal sammen med hende til Bruxelles, det er faktisk i næste uge, hvor vi skal samle ind, og vi skal lave en plan for et arbejde. Selv skal jeg til UNESCO's Learning Cities også i næste uge, og der er faktisk til et arrangement, hvor jeg kunne fortælle om Learning Cities, hvordan UNESCO arbejder med det, og hun kunne fortælle om Bruxelles og arbejde med Ecolise. For jeg mener, det forum her må, når I er kommet til det arrangement, være meget interesseret i den tematik, vi har her. Det vil jeg sige. Og den sidste ting, for at jeg skal bruge alt tiden, så vil jeg sige, at jeg er jo selv medstifter af Transition Towns i Danmark, og stifteren af Transition Towns i England, han kommer til landet den 12. oktober og skal holde en forelæsning på Aalborg Universitet lige herude, hvor temaet er lokale historier som tema for omstilling til et bæredygtigt samfund. Det vil sige, hvad er det for aktioner, hvad er det for nogle lokale initiativer, man sætter i gang i øjeblikket over hele verden, som er med til at skubbe de tematikker, vi har med at gøre. Det handler jo blandt andet om at nedbryde silotænkningen, både i kommunerne, men også den måde, vi planlægger på og arrangerer os på, som du selv også er inde på, at vi er nødt til at udvikle nogle nye begreber, som går mere på tværs, og som lægger sig ind sammen med verdensmålet. Stopper her. Men vi får lavet en liste nu over alle, er den gået rundt over alle adresser? Jeg fanger lige Hjerteforeningen ind her. Men vi skal alle ind her, så kan vi sende ud de her informationer. Og lige sådan, hvis vi holder sådan et møde, det er ikke valgnagt, det har jeg i tankerne, så får I også invitation til det møde. Stopper her. Kan du ikke lige fortælle, bare sådan ganske kort, hvad Transition Towns er for dem, der er blevet? Har du nogen, der ved, hvad Transition Towns er? Okay. Altså, Transition Towns startede ud fra en bekymring om klimaet. Hvad er det, du siger? Transition Towns. Og vi har omstilling i Danmark, og vi har omstilling i Sverige. Og i over 50 lande er de aktive. Og det handler, altså, og sætte folk i bevægelse. Altså bare det, at mennesker, de
de opdager, at de selv kan være med til at gøre noget, der hvor de er. At man kommer sammen, og det kan være altså de helt store systemiske spørgsmål, det kan også bare være i lokalområdet, men bare det, at man bliver bragt ud af den stilhed og den opgivenhed, der er omkring mange af de temaer, vi bliver konfronteret med. Og det sætter så bevægelser i gang. Og så lærer man så af hinanden. Transition Towns, gå ind og google det, der får I masser af hjemmesider på det. Transition Network, det er den centrale, der finder I mange oplysninger om. Vi startede her i 2009 og har altså kontakt til rigtig mange organisationer, og vi er med i noget, vi kalder det fælles bedste, som havde et stort arrangement i 14 på Samsø, i 16 i Valsø, og nu skal vi næste år til Vejle, hvor vi så hører om de lokale ting, der foregår, men hvor vi også samler ind og giver en masse informationer til hinanden. Det er et sted, kan man sige, hvor praktikere og så dem, der har studeret emnerne, de mødes og udveksler erfaringer. Yes. Ja, spørgsmål til foredragsholderen. Okay. Og tak for en spændende præsentation. Jeg kender Malmø vældig godt, okay. Men det var spændende at høre din perspektivering. Min frugger til dig, det går på netop civil, altså aktivering af civilsamfundet, og i Danmark har vi jo en stolt tradition omkring andelsbevægelse, og jeg ved ikke om, hvad jeres paralleller om det, om det er brugende, bryggende, eller hvordan I har været organiseret der. Står Sverige bedre rustet for de socioøkonomiske virksomheder? Ligger det mere til DNA'en, altså der er jo en ekstrem grad af konsensuskultur i Sverige. Det ved vi. Jeg har også arbejdet i en lufthavn i Stockholm, hvor der blev drukket meget kaffe. Ja. Altså den der konsensuskultur. Så står I godt rustet for at skabe de her socioøkonomiske virksomheder, eller hvordan aktiverer I civilsamfundet? Jeg kan sige, at det er egentligen viktigt at få ett komplext område kan man säga. Civilsamfundet i Sverige har ju mycket av det har ju bara handlat om de stora folkbevegelserna. Ja. Alltså som arbetarrörelsen och så vidare. De har ju haft en kris under de senaste. Man kan väl säga att vi har just nu är kanske ett slags civilsamfundet 2.0 lite grann. Nya typer av organisationer. De gamla organisationerna försöker anpassa sig till det nya landskapet, men har svårt med det. Och vi har någonting nytt som händer. Och där just kan man säga att de socioekonomiska verksamheterna på något vis är en del i det här nya. Och där finns det lite skaver mellan de nya och de gamla. Sen så är de socioekonomiska verksamheterna väldigt lokala i sin karaktär. Och vi ser en stor skillnad mellan, vi säger, de tre stora byarna i Sverige. I Stockholm så är de socioekonomiska verksamheterna ofta ganska businessorienterade. Det är startups och så vidare, och bärgivet gärna lite tech och så vidare. I Göteborg så är de mer kopplade mot, ska man säga, den äldre kooperativa andelsbenägelsen. I Malmö däremot så har civilsamfundets organisationer ofta haft en nära koppling till kultur. Så flera har en bakgrund inom den kulturella sektorn som fristående teatrar och liknande. Man jobbar ofta med kulturella. Så det finns en skillnad mellan de olika städerna. Tak igen for et brilliant oplæg. Ja, jeg synes, det er fantastisk at høre på dig. Ja, tak. Jeg har et spørgsmål. Nu viste du, at der var nogle nye parametre med selvopfattet sundhed eller livskvalitet. Og det er jo interessant, hvad der kommer til at ske der, fordi hvilke metoder vil man anvende til at undersøge det.
hvordan får man kvalitet ind i den slags analyser. Ja. Og helt overordnet, så sagde du jo også, at der sker mange ting, som clasher i Malmø. Mange nye udviklinger og positive ting. Og også stadigvæk fortsat arbejdsløshed, volden og alle de ting. Så når nu man lytter til dit oplæg, så kan man jo godt tænke, at det er ret positivt. Ja. Og måske er du det også selv. Men spørgsmålet er, når nu der er skyderi i gaderne og alle de ting stadigvæk, tror du så, hvis man lavede den undersøgelse af din opfattelse, ville man kunne sige, at det overordnet set var en positiv tro på udviklingen i Malmø, altså bredt set, ja. Eller tror du, at enkelte parametre som skyderi i gaden dominerer så meget, så alt det andet positivt, det er sådan, det er undertrykt? Ja, det er det veldig interessant. Man kan väl säga att det gjordes, det görs regelbundet undersökningar om hur människor upplever trygghet i städerna och också hur man upplever livskvalitet i städerna. Och det som har varit intressant är att de senaste så har Malmö faktiskt varit den av de större städerna i Sverige där man har högst upplevd livskvalitet och där man också upplever högst trygghet. Och det visar sig också när man faktiskt tittar då på den hårda statistik som finns om våld och sjukdomar och så vidare, att Malmö ligger inte alls högt. Jämfört med andra städer så ligger Malmö i ett svenskt sammanhang på en slags mellannivå. I de större städerna till och med på låg. Göteborg är värst. Utan tvekan. Så i mångt och mycket har det varit en berättelse. Många av dem som så att säga lyfter upp det här med våldet i Malmö är människor som inte bor i Malmö. Det här betyder inte att det här är, att det är oproblematiskt på något sätt. Utan det som är mest problematiskt runt det här med våldet och så vidare i Malmö är att det har blivit så normaliserat. Och också därför att Malmö är ganska koncentrerad stad, som jag nämnde tidigare. När våldet sker i Stockholm eller i Göteborg så sker det i utkanten av stan, i förorterna. De som bor i centrala stan, de märker inte. I Malmö så gör man det. Så att nu på sommaren så bor jag i min koloni här. Och lite grann i utkanten av stan. Man står på kvällen, klockan är 12 på natten, så är det nog, åtminstone har det varit en gång i veckan som jag hör en bomb. Okej. Vad var det nu då? Var det där borta eller var det där borta? Och det är inte ovanligt att det är 300, 400, 500 meter bort. Det är så nära där man bor, som det stämmer. Och till slut har man ju varit dit just så, normalt. Boom! Ja. Det tycker jag är det allra värsta. Det finns, sen så är det så, det finns inga enkla recept. De har man försökt med gång på gång. Just nu så tittar man ju mycket på Köpenhamn. Med att det här med att man kan göra visitationszoner. Vi har också haft i Sverige att där innehav av vapen har gett ganska låga straff. Och det är också delvis att vi i Sverige har en kultur av vapen. Sverige är ett av de länderna i världen där det var mest vapen överhuvudtaget. Per invånare så är vi nästan uppe i vad man har gjort och filmat. Jag spörde nedåt oss på grund av utvecklingen i Finland med många nya skyderier och bander och vad är det egentligen där frågor man vet det precis måske. Och det där med, det är helt normalt för att politiet kan inte stoppa det. Det du siger med, at det bliver normalt i Malmø, hvad så? Og hvordan indvirker det egentlig på mennesker eller på en bys udvikling? Og der kan man sige, at København er virkelig væksten. Man bygger og bygger og dyre huse og
til, men er det noget, der kommer til at betyde noget for den generelle optimisme og ønsket om at bo i København? Eller sådan? Det er nok svært at svare på, men Malmø har haft det her problem i mange år. Så jag tänkte, det var måske, alltså, ja. Det är så, man kan säga, det är några saker som är intressanta, och det är att det blivit ett allt större ska vi säga, intresse, eller om det man fokuserar mycket på nu i diskussionerna, det är barn och unga. Att det är där som det här måste lösas. Det har ju varit många olika typer av satsningar, vi kan bygga högskolor, broar till Danmark och så vidare, men vi måste ner till barnen, och vi måste ner, det var också tydligt, vi måste ner de unga åren. Mycket av satsningarna nu har ju handlat om att vi har, vi säger att ja, men det är de här unga pojkarna som kanske är 12, 13, 14 år som går in i de kriminella livet. Men det som forskningen säger är att då är det för sent. Vi måste börja när de är 5, 6, 7 år. Det är där vi måste ha de stora insatserna, det är där vi måste börja jobba på ett helt annat sätt. Och jag tror att överhuvudtaget att få in det här, jag hade ett samtal igår med en person som har bott, han kommer från Trinidad, har bott i Malmö i 50 år. Vi pratade om att de stora utmaningarna i samhället idag, det är dels att många människor inte känner hopp inför framtiden. Man känner en känsla av hopplöshet. Och det handlar både om för egen personlig del, om att man kanske inte ser hur möjligheten att kunna försörja sig själv eller få en bostad, som är både svårt i både Malmö och Köpenhamn. Men också att människor är ensamma. Och det här med ensamheten, det har man ju förknippat mycket med äldre människor. Men det som vi ser väldigt tydligt idag är att unga människor är ensamma. Så redan i unga år, där man borde ha mycket sociala kontakter, borde känna hopp, så känner man hopplöshet och känner sig ensam. Och det här är sånt som grundläggs i väldigt unga år. Så det här tror jag är de stora utmaningarna. Vi har också en del initiativ, just civilsamfundsinitiativ, som arbetar med detta. Just att samla unga människor tillsammans, att visa dem att det finns en framtid och möjlighet. Det finns ett spännande initiativ som heter Brightfoot, som arbetar just med unga människor i de här, som i Sverige säger, utanförskapsområdena, så det säger Rosenborg exempelvis. Att låta unga människor som är kanske 12-13 år och säga att du får drömma, du ska drömma om en framtid. Och sen så sätter de ihop de här unga människorna med de som är några år äldre och som har gjort den här drömmen. Och drömmarna behöver inte vara väldigt stora, det kan vara att bli läkare, det kan vara att kanske arbeta med som frisör, eller att överhuvudtaget ha ett arbete, att kunna få lov att drömma. Brightful heter organisationen. Och den typen av att skapa kontakter, att visa att det går att drömma, att visa att man kan umgås på andra sätt. Det tror jag är väldigt viktigt. Ja. Jag syns det är viktigt att fria. Det er også i København, at man integrerer mere og mere i byplanlægningen terrorbeskyttelse. Altså det der, hvor man skal have stopklodser på store lastbiler på gågader og alt muligt. Det er så bliver tænkt mere og mere ind alle steder, og det præger jo, at man skal tænke ind en fremtidig katastrofe i gademiljøet. Altså, ligesom Stockholm eller så det är lite lag på lag, är det någonting som trycker ner från trycket, glädje, vad är det som? Det blir spännande att höra vad man kommer fram till med sin. Ja, det var bara en liten sån här koppling runt det. Det var en, förra helgen så var det en festival på Norra Grängesbergsgatan, som är en gata just med mycket lokalt föreningsarbete, och där är, ja, lite bland. Man, den här festivalen syftar till att göra det här till en attraktiv del i Malmö. För första gången nu i år så hade man satt ut ett antal antiterrorhinder.
Det var ju sign of the times, så att säga. Men vad som var intressant var att folk tyckte att de där stod i vägen, så de hade lyft bort. Det tyckte jag på sätt och vis var väldigt positivt. Så. Jag tror det var det. Ja, jag vill också en kommentar till det. Selvfølgelig er der jo enorme udfordringer, når vi har terrorsikring, vi har klimasikring og så videre. Men netop det, du præsenterer her, repræsenterer jo virkelig som stort på, eller så stærkt så flot, at det er kommet så langt ind i forvaltningen, eller det kommer derfra, nærmest i samarbejde med Græsråd og også i hvert fald mange organisationer. Og jeg tænkte, jeg synes, jeg sidder og hører, hvad vi har slet i Alternativet. Og så jeg tænker på Alternativets kommunalvalgskampagne i København i hvert fald, der nærmest spejlbillede af, hvad der er sket i Malmø. Så jeg tænkte, at vi må jo være inspireret af jer på en eller anden måde, vi har også sagt. Og en af mine gamle studenter jobber for andre. Ja, nå ja, så nu er det kommet ind der, vi har en avis. Vi sa, däremot så, däremot så är det så att i Sverige så saknar vi ju en motsvarande politisk kraft. Ja. De svenska politiska partierna är väldigt fast i det gamla. Vi har ju i och för sig det gröna, Miljöpartiet, som sitter också med i regeringen och sitter också med i kommunstyrelsen i Malmö. Men de har haft stora svårigheter. De har ju så att säga valt en politisk riktning som har varit närmare ekonomisk modernisering med infrastruktur och saker. Vilket har gjort att man har fått mycket konflikter också. Men många menar att man har förlorat de här grundläggande värderingarna. Och just att man gör politik enligt modellen 1.0. Same old. Så vi saknar verkligen någonting som alternativet i Sverige. Vad är liksom kontrast till det nu hurtigt? För det precis ju också grunden till att plads til Alternativet i dansk politisk landskab, var, at de gamle arbejderpartier, de overså det her. Ja. Og det er jo det, der sker i Sverige. Ja, og vi ikke har noget miljø. Og der er jo ikke bare noget miljø. Og man får sige, at Svenske Miljøpartiet holder på at gøre noget typ om collective suicide. Jeg var en af dem, som var så heldig at være med på rundtøren. Jeg vil gerne høre dig. Hvordan kan du se, at vi kan styrke samarbejdet med mere mellem Danmark og Sverige, at vi kan se, at der er så stort potentiale og udnytter det ikke nok? Så du kunne drømme, hvad du så gerne skal i forhold til at styrke det samarbejde? Skal der flere konferencer, møder, er der nogle nye måder, vi kan udnytte og lære hinanden på? Ja. Jeg tror, vi har under de seneste 20 årene, så har vi gjort mye konferenser och mycket projekt. Och vi har gjort en hel del studieresor och fått inspiration av varandra. Och det ska vi fortsätta att göra. Jag har framförallt tidigare, för några år sedan, så gjorde jag en hel del internationella studieresor till, organiserat till London, Berlin, Toronto, till Mondragon, Bilbao, Spanien. Och då var vi en grupp vanligtvis befolkning från både Danmark och Sverige. Folk från både civilsamfund, från akademin och från offentlig sektor i alla de här tre länderna. Ibland var vi stora grupper. I Berlin var vi 40 personer. Så det blev som en slags en resande konferens. Medan vi var ute och reste och mötte olika initiativ så talade vi också samman. Och det, jag tror det är den typen av saker. Vi måste också göra konkreta. Väldigt tillämpade saker. Det är den nivån du behöver ligga på. Det behöver inte prata med. Det behöver göra med. Jag tycker att det finns väldigt mycket potential i samarbetet. Vi kan ju se de stora skillnader som det finns mellan Sverige och Danmark. Och det är för att vi är så nära i det. Men om vi bara pratar med någon som befinner sig lite längre bort, i Tyskland eller England, så säger man att vi är lika till. Men vi kan ju se att det finns en väldig potential. Jag kan ju se inom fältet, det vill säga socialt diverseteri, hur det har utvecklats de senaste 10 åren. Så många av de som har jobbat med i Sverige har ju använt sig av Danmarks exempel, danska exempel. Olika initiativ som specialisterna exempelvis. Vi brukar lyfta upp då det här med centrum för socialt entreprenörskap i Skilde och så vidare.
Sen vet jag att många på den danska sidan har använt andra exempel från Sverige och sagt att titta vad de gör i Sverige. Och det där är en tradition som går tillbaka långt, långt tillbaka. Hur man använder just de här likheterna för att peka på skillnaderna. Vi som är så lika, borde inte vi också kunna göra det där? Och det tror jag vi ska fortsätta med. Absolut. Ja. Ja, jeg vil godt uge og påstå, at vi har stjålet en del fra Malmø. Jeg hedder Erik, jeg kommer fra Nørrebro, og jeg har lavet en Nørrebro affaldsmodel, som vi der i. Og det vi har brugt som initiativ, det var Malmø, og det var Rosenborg, og det var en masse spændende mennesker i Malmø. Tak for det. Det var det ene. Det andet det er, at jeg er med i Agenda-netværket i København og i hele Danmark og i København. Og specielt også ude i landet, der arbejder vi for, at de her 17 verdensmål, det skal blive vores nye grundlag. Vi kører på Agenda 21, altså Rio-konferencen, som grundlag, og der arbejder vi med at transportere det over til det nye grundlag, som vi skal arbejde på i miljøpunkterne og i Agenda-netværket i Danmark. Det var den ene side. Og så havde vi Mogens Lykketoft som oplægsholder på vores sidste landsmøde, og der sagde han i hvert fald, at han ville arbejde på, at den kommende regering og faktisk også Socialdemokratiet i Danmark får det her som nye mål. Han er venstre socialdemokrat, og han kunne sagtens se, at det er Socialdemokratiets mulighed for at transformere sig til en ny verden og bruge det her som mål. Og han mente at meget, at de initiativer, som de skal tage i forhold til at bygge et nyt regeringsgrundlag op i forhold til den regering, vi har i dag, men det skal bygge på det her. Og der er altså mange spændende ting i den her verden, men det tager tid. Ja, specielt når vi har sådan en regering, som vi har, og det rådhus, vi har, og så videre. De præsenterer de her ting, så det er forneden, altså, det er forneden, det skal komme. Ja, jeg fik også bare lige lyst til at sige som en kommentar, inden der blev for meget fokus på terrorsikring og de udfordringer, som den moderne by jo har i dag, og der vil selv sige, som den store overskrift, hvad enten den har sikkerhed eller hvad klimaforandringer gør. Men jeg synes jo også noget af, altså det der er spændende ved Malmø, det er det nye narrativ, som ligesom er trådt ind i, og meget, meget tidligere end andre transition cities i Sverige for eksempel. Göteborg ligger jo længe efter. I har været meget længe om at gøre det, I har gjort, for I var selvfølgelig presset til det, fordi I var truet på livet, men det var København også. Vi var jo også 5 minutter i Bangalore, og jeg arbejder med beslutningstagere fra hele verden, der kommer til vores region for at se de her ting, og de har jo en tendens til at shoppe lidt green. Altså, de vil gerne have lidt af det, men ikke sådan grundlæggende, fordi I er presset til det. Og der mener jeg egentlig, at vi kan spejle os i hinanden, fordi vi har haft lige sammenlignelige skæbner. På trods af, at vi var i hovedstad, så var vi lige så truet, som Malmø var. Og det er også derfor, at vi er nogle af de byer i verden, der er gået længst ind i det her, fordi vi har været tvunget til det her. Innovate for dig, det er jo tilbage til den der. Så det der med narrativ, det der selvfølgelig har en hver by jo sin udfordring. Det er klart, og især i en globaliseret verden, hallo, velkommen til, ikke? Så, men narrativen, den er der ingen, der kan tage fejre, og den er stærk, ikke? Igen, fra at være en nedadgående spiral, nu går den altså den der vej, ikke? Det der, man kan jo sige, at Malmö har jo jobbet aktivt med sit narrativ. Ja. Det har jo en medveten politisk aktivt. Man har jobbet tillsammans bland annat med just forskare och sådär om hur. Vi har en forskare på Malmö högskola som heter Mikael Stigendal som var med också i den här Malmö-projektet. Ja. Han var med redan på 1990-talet när man formulerade den här tanken om från industristaten till kunskapsstaten. Det kan man ju förstås säga att det finns både det, den berättelsen. Sen finns det också då ett motnarrativ, eller det finns flera motnarrativ kan man säga. Och det ena motnarrativet är ju det här om att Malmö ska fortfarande på randen till konkurs, den våldsamma staden, körs i botten av multikulturalism och socialdemokrater. Sen finns det en annan kritik som också kommer från vänster,
Och som säger att den här strategin som man kör i stan är en slags greenwashing. Och att de satsningar man gör ofta bygger på neoliberala tankar om stadsutveckling, med satsningar på infrastruktur och satsningar på att det ska vara trickle down till de här. Så att man har ena sidan det stora narrativet och sen så har vi både då det ena från ett populistiskt högerhåll och det andra från ett slags marxistisk det är en navigation där, va? Det är svärre perfekt. Det är så det ska vara. Det är intressant att få i den. Det är samma. Det är tid att prova. Det tid är att det är en mycket svärre som också är en framgång. Jag var på besök i Umeå. Och Umeå, alltså, som ju har en tredjedel universitets folk boende i byen, har ju alltså lyckats med att skapa helt utanför hele strukturen i øvrigt et centrum, hvor de for det nordlige Skandinavien prøver på at blive samlingspunkt. Og der foregår rigtig mange ting. Men tilbage til Malmø, så er det jo helt tydeligt, hvordan en enkelt person kan betyde rigtig meget. Altså Ilmar, den tidligere borgmester, har jo altså været ude omkring i verden. Jeg mødte ham til Rio plus 20 i 12, og da jeg var over til Habitat 3 her i efteråret, der var Ilmar også med fra Sverige, selvom han ikke længere var borgmester. Så han følger det, og han dyrker sit netværk, og det kommer hele byen til gode. Vi har ikke det samme. Hverken regeringen eller Københavns Kommune var til stede på FN's bordkonference her i efteråret i oktober måned. Stolen den stod tom. Så der mangler noget til det danske også, at vi skal følge op helt anderledes internet. Jeg tror, at tiden er kommet til, at jeg vil sige tak til dig. Vi kan slet ikke give dig alt det, du fortjener, men der er en lille bæredygtig gave, og så er det en bæredygtig bærepose. Og så vil jeg gerne lige slutte af med at sige, at vi jo har de her arrangementer igen den 8. november på samme tidspunkt 7:30 til 10:30 her på KBH med Sara Falk fra Global Compact, der kommer og fortæller om, hvordan virksomheder arbejder med FN's verdensmål, og den 13. december, også 7:30 til 10:30, hvor professor Sten Hildebrand kommer og fortæller om, hvordan sociale iværksættere kunne arbejde med FN's verdensmål. Og så er I velkommen til at hænge ud og blive, og jeg gentager igen, at hvis nogen af jer ikke får vores nyhedsbrev, vil vi gerne skrive jer op. Vi kan også bare sige, hvis der ikke er nogen, der har noget imod at modtage det, så sætter vi bare de mails, vi har på listen. Det lyder ikke sådan, det gør vi bare. Ha' en god dag, og tak fordi I kom.